här också. Kör. Hur många medlemmar är det? Nu är vi 80 betalda. 62 år du och jag. Men senast 7. Det är. For a long, long ride. Just wanna have you right by my side. Well, there goes my heart again. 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 So don't let me down. Jag hade ju stått en längre tid där nere i soptunnorna. Spelat kort och ja, samlats i största allmänhet. Och så var det skitigt där en dag och så fick jag för mig att herregud, vi skulle ju ha haft någonting att göra rent med här. Jag går och ringer till socialförvaltningen, så jag ringde Olle Olin som är chef på socialförvaltningen och frågade om inte vi kunde få några kratter och lite spadar. Och det tyckte han var en strålande idé, det här med att hålla rent. Och det fick vi, och det var ju lite gruff när jag kom ner med de här spadarna och kratterna. Grann på att jag var inte klok, vadå, vi håller göra rent, det kan ju parkförvaltningen sköta om, det är inte våran sak. Skit väl jag i, sa jag, jag kan väl kratta själv, och så började jag kratta. Och det stod, det dröjde inte länge förrän de började kratta allihop. En dag i veckan hade vi storstädning, och det var jätteroligt. Ja, så började tjatet igenom den här lokalen. Så kom, vi började bilda en styrelse. Gänget där runt soptunnan. Barbro Lennart var med, Hasse var med också med, så vi hade möten med socialförvaltningen. Och så småningom så kom de olika bostadsbolagen in. Och de var ju väldigt gömma till att börja med. Och tyckte att det där var ju blaha blaha, men vi gav oss inte. Vi hade gett oss 17 på att det här ska vi klara. För vi är ju en ganska homogen grupp egentligen. Fast vi är ju betraktade som paria här i samhället. Men det tyckte vi att det skulle vi försöka ändra på. Vad fan tror du inte? Vi har kämpat hela livet, men får någonting när vi var barn. Vad fan fick vi? Ingenting. Vem fan vill ge dig någonting? Du ska få alla råd. Ska ge mig någonting. Ja, du ska få ett gott råd. Om du fortsätter med. Nej, jag hjälpte till att vi fick timmen. Jag hjälpte till fritidsgården. Jag hjälpte till i hela i Kortedala. Men vad orkar jag? Det är inte någon vill göra någonting. Det är sant. Ja. Vad har de hjälpt mig? Eller vad heter det? De andra? Det är väl ingen i det här samhället som tror att de överhuvudtaget kan resa sig upp. Utan det är ju meningen att de ska vara nedtrampade. Men vi har tyckt att det är klart att vi ska klara det. Det gör vi ju. Den delen av biten, ja. Och jag förmodar att det är unikt här i Sverige att en sån här nedgången grupp vill resa sig på eget initiativ utan att myndigheter och sånt där kommer med pekpinnar och talar om vad vi ska göra och inte göra. Mm. Och ha ett bäddat schema på hur man ska uppföra sig och inte. Jag får inte gå i fri alls här på dagen. Jag går inte fram där borta så du får när jag ser det gänget. Folk vågar ju för fan inte gå in på apoteket en gång där borta. Vet du. Vi får inga pengar för imorgon. Vi måste ha mat idag också. Men det är konstigt med det. Vi har alltid råd att köpa sprit. Det har vi, men vi har inte råd att köpa mat. Utan det får vi gräxa. Hallå!
Jag frågade på liftmän om det är krokig. Du måste bara säga, vad är det för gator? Det ska jag klaga på gatukontoret. Hur de har byggt gatorna som kommer upp och slår in i ansiktet. Kommer upp och slår in i ansiktet. Kan de inte lägga still gatorna här? Men du får säga precis det du tycker att jag ska gå igenom och titta på, ja, som man brukar se då. Och så kuperar du med vänster hand. Ja, var väl vid 13-14-talet var den nere i Masthugget. Det var då jag höll på med sniffning och ja, det var ju även öldrickande och sånt. Och gjorde inbrott på någon lackeringsfirma eller vad det var någonting där nere. Så kom med piketen, hundpiketen som det heter då. Och så var det på batongslag då, va? Så tog två snutar av dem och bredde om armarna på mig. Lyfte upp mig då mot väggen in i den här porten. Så att det var inga människor som kan se då, va? Och den tredje då, han vände sig om och tar fram en batong och bara trycker till mig rätt i kistan då, va? Och sen så började de, tog de fram hundarna då, va? Bred tag i min jacka och liksom lutade den och tog fram och höll hunden i koppen. Liksom säger att bit. Så hunden liksom bit sig här efter det. Och jag säger det att jag var livrädd. Jag menar på, jag var inte gammal heller. I och för sig så trodde de kanske att jag var äldre än vad jag var, va? Men jag menar på, men jag är inte så ändå. Och då var hunden alltså, den gläpsade här, så jag menar på. Ett jack jag hade gjort så han klippte i halsen på mig. Alltså. Det var 13 år. 13 eller 14, jag vet inte riktigt. Men det var någonting där, för jag vet att det var under tiden jag var pojken och sånt där. Så det var... Lokalen, Stefan. Ja, hej. Ja, hej. Hej. Jag ringde dig alldeles nyss. Det gällde det här med Björn Afzelius och Alf Robertson och så, va? Mm. Du har i alla fall hört lite grann om det, eller? Ja. Och det är inte riktigt klart med dem ännu. Mm. Utan jag ska ringa Björn Afzelius på måndag igen, va? Mm. Och Alf Robertson har ringt idag, men det var ingen som svarade då. Mm. Så då ska jag göra ett nytt försök till. Och de vet ju lite grann om det då. Ja. Vi ska höra med dem. Men jag tänkte att höra med lokal då. Mm. För det första, hur många pers är det där uppe i Storofogen? Är det 200-300 eller vad är det? 300. Bobblingen då? Ingen som ska med på bobblingen? Åh, oh, den här åker. Ja. Åh, sätta sig lite vidare. Ja, och det lyfter klotet åt mig. Ja. Vad ska vara det? Ja. Den där lokalen är fortfarande öppen alltså. Ja. Ja. Men jag satt uppe i gängen på fisketuren, va? Ja. Bindande. Ja, just det om ni skriver upp det. Var med fisketuren så är det bindande 100 spänn. Även om ni inte åker med så får ni ju pröjsa den 100-lappen. Ja, då får, annars, ja, då får ni stryka i... Nu, när det går ut och går så här, det är dagen innan eller någonting. Nej, ska man stryka så? Idag. Men vadå, varför stryka sig då? Varför inte åka med då? Stora mot dig, det är klockan. 10 eller 10. Är du möter uppe då? Nej, jag har varit möte nu. Men vi har årsmöte nu. Ja, ni kommer ju upp. Ni kommer upp och kommer se. Vi har årsmöte den 26 april. Den här är en ny styrelse. Ursvann, fan! Jag tror att det är ju Jo, detta är ju från A-laget då, va? Kontrollator. Vi kör då, som tisdagar, har vi då pingis, badning, kristendag. Onsdagar, då kör vi badning. Och torsdagar är också pingis och bad och sånt för de som vill ha i Kristendalen. Fredagar är vi inne i fotboll.
Alla är välkomna hit och fika och greja och... Den laxan är så bra. Hörru, du putar nu. IFK är grej. Jag tackar så mycket. Ja, det är bra. Sätt in då. Ja, det har jag fått det vid. Sitt igen då. Jag har gått in. Jag har gått där på sig. Ja, vi bråkar nu. Det är dags för bowling. Ja. Bowling. Men du, något som vi kommer på det Fossa, han är måkalös och äter fisk. Du. Han käkar fisken och så kommer benen ut i sidan av. Ja, det är sant. Ett abborre och grejer och tittar så fram. Han tycker, jo det är sant. Det är inget gitt, det är sant. Det kommer bara benen ut så. Han är grym på det där du. Sylar han då eller? Ja visst. Säg något som jag inte har gjort. Allt utan att mörda saker. Men den där stegen har inte varit långt borta heller. Men för det har ju varit... Och ryxor och knivar och det har varit... Ja, sparkar och slag och det, och det har ju varit... Grymt egentligen, jag tänker. Men... Tror man har inget mod på sitt samarbete. Min dröm är att få hjälp att ta hand om killar då i 17-15 års ålder. Pojkhem, svängar och ta hand om dem så att inte de hamnar på snöspår. Men det är klart man får ju ro båten själv i hamn först. De är som lite grann utav tupparna. De blåser upp sig lite grann. Va? De ska kaxa till sig lite grann. Va? Flytta fram sig lite grann så här och tala om för dig att nu är det så här som gäller, va. Slå med fingrarna i bordet, va. Man kanske röker och man sitter och blåser upp röken, va. Persa sig tillbaka lite grann sånt här, va. Ska man lämna då? Nej. Skicka dem till Pajala Huggsten, va. Istället för att hålla på dalta med dem. Det är min personliga åsikt. Sen att inte det fungerar i praktiken, det är jag fullständigt medveten om. Va? Men så känner man liksom, va. När man har jobbat några år med det hela, liksom, även nu. På social nivå där jag sitter som och har hand om i receptionen, där man får ta smällarna, va. Det är här jag får ta skiten. Kallar dem för sketsgubb, helt enkelt. Men det är ett ord som man använder internt, så att säga, i vissa kretsar då. Inte här på detta, på socialkontoret, va. Men ute bland väktare och sånt här då, så händer det ganska ofta. Men det är en speciell grupp liksom som man använder detta då. Och det är de som är... Så långt gångna att det går inte att hjälpa dem, va? Placera dem ut i skogen. Skicka bort dem. De ska ju inte gå på ett håll, va? Och du känner mig så jävla. Ska du gå hem och vila dig? Ska du bygga hunden? Nej, nu ska jag gå ner och betala en 70 vänner så har du ont i massor. Det blir dyrt det. Det blir dyrt det. Ja, ja, man, ja. Är, man är ju sån. Ja. Men det spelar ju gott jobb. Jag har pengar. Ja, det är gott det. Ja. Och jag betalar. Ja. Nej, du är grön här. Det är ingenting så det. Det är kvitt i det. Ja, jajamän. Jajamän, det är inga problem. Och du skulle lösa ut. Ja, den lyser jag på banken. Ja, det lovar jag. Och det andra, det gick lite mer. Men jag la ju mellanskillnad. Nej, men det är grönt. Men köpte jag GT här igår? Igår? Jo, jag köpte det med det här till. Ja, men annars så har jag mer i så fall. Men jag gjorde det igår.
är ju skrämmande på Kortedala torg idag. Det är ju inte klokt, det är rena förslumningen. Det får inte vara så. Vi får börja ställa krav på detta. Tidsbestämda krav. Att då och då ska det vara väck. Det innebär inte att systemet ska väck, för att de flesta som handlar på systemet är ju oförvitliga och trivsamma människor. Så de ska ha den möjligheten att kunna gå ner och köpa det de vill. Det ska inte A-daget bestämma. Ja, baracken ska bort. Den saken är klar. Det är kravet. Det anser jag. Vi tycker det som bor här. Ja, det är definitivt. Och inte... För då får de försöka att skaffa någonting annat någon annanstans. Ska du få ordning på det här torget så ska du jävla sätta in danska poliser här. Så då blir det ordning på grejerna. Så får de försöka att forsla bort dem någonstans. Så att vi blir av med dem i alla fall. För en arbetarfamilj ska kunna gå ut och in här precis obehindrat utan att bli trakasserad till den här fyllosarna. Kommer du ihåg när han begravdes? Nej, jag vet inte. Vad var det som hände? Jag vet inte riktigt, men var det fyllda? Han var ju så nedgången så. Det var sönder alltid. Ja, visst. Gerard han låg ju ut allmän blodförgiftning, men jag vet inte riktigt hur sånt han låg. Jag vet inte, jag har nyss inte så med hand riktigt, men... Ja, sotan. Du var där, så mycket med Gerard, han fick jag kämpa. Ja, du var där med kompis med. Ja. Jag vet inte för det, jag sopade ihop med både sotan och... Det var ju med på torget, de var ute och så rätt att var hemma och dem direkt. Sen var man på torget och så söp man lite det. Det många, jo, det hände ju ibland att man... Ibland många som har gått med nu, det sista året bara. Ja, förra året och detta år så tror jag det är 7 eller 8 som var ut. Det var gänget här uppe. Ja, vad är det bra på? Ja, vad är det bra på? Vi skjuter oss själva. För hade vi inte gjort det, då kunde vi lika väl lägga ner allting. Man är ju vuxen i alla fall. Barbro, har vi någon rotmos? Nej, inte idag har vi inte det. Då har vi havskatt då. Får du man? Mm. Sådana här lokalen släpper vi nog till första taget. Men det är vi själva som bestämmer det. Tänk om ni misslyckas. Ja, man får inte tänka så. Men det skulle ju vara väldigt tråkigt. Och då kan vi inte skylla på någon annan, utan oss själva. Vilken är det vi ska ta och möta? SC-banken. SC-banken? Ja. Men de är ju bra, de ju. Ja, för fan. De har jävla bra lag i både handboll och fotboll. Ja. Politik för mig, det är ja, rösta på Blåvitt eller rösta på mig. Ska ni få 12 månader semester eller vad som helst. Det är vad jag, det är politik för mig. Jag är inte insatt i politik för 5 år alltså. Men det handlar ju bara om de som har pengar tycker jag. Och då har du inte vi. Därför röstar jag lite. När rengör ni Monica? Jag får inte det med. Jag är sjukskriven. När jag började med det här så var det många som frågade om jag inte var rädd för att vara med de här busarna. Jag känner mig som en kompis, som en i gänget. Det är aldrig någon som har behandlat mig illa eller varit tyken på något vis. Vi slänger käft ibland, det gör, men det är mest på skoj. Det är hjärtat för mig hela tiden. Jag får ju acceptera att jag representerar en myndighet. Jag är en myndighetsperson. Trots allt. Men jag känner mig... Det känns som det är mina kamrater. Jag har lätt för att identifiera mig med dem. Många tycker kanske det här är inte lyckat därför att de har inte blivit nyktra allihopa. Men eftersom det är ändå 15-20 personer som kommer och går här varje dag så måste det ju vara 15-20 personer färre nere på torget och supa. Och jag tycker att då har man lyckats när man har fått bort dem, även om det bara är kanske för en stund. Så har man lyckats. Jag vet inte vad misslyckas
skulle vara. Misslyckas med det. Ja. Ja, är det Björn? Tjenare. Ja, här är det Stefan här. Ja. Ja, hej. Du, nu är vi på. Ja. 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 Ska vi se. Ja, det är lördag då, va? Ja, onsdag den 24. Det skulle kunna gå kanske på kvällstid då. Ja. Men alltså, hur är det upplagt? Ja, det är ju så här då. Det här är A-laget om vi kallar det, va? Ja. Det är ju nedläggningshotat. Vi har ju då en byscha då. Ja. Som vi har, ja, det är ju kök och grejer, botänningsrum och ja. Ett allrum då, va? Ja. Som vi har en liten bit ifrån torget då. Och liksom vill vi arrangera någonting liksom, ta dit lite folk då, va? Ja. Vi liksom tänkte just på dig där då, va? Ja. Så att det liksom säger att vi kan också ordna någonting, va? Då säger vi så. Gör vi, Björn. Bra. Ha det bra. Hej då. Hej. Hallå. Killa sen. 24. Ja, det var ju bra. 24 maj kommer. Fan vad gött detta var. Ja. Underbart. Det gick ju ändå. Ja, jag tog fan in. Ja, baracken ska bort. Ja. Den ska bort före midsommar bort. Definitivt alltså. Det är ett definitivt krav. Ja. Det är klart. Det är kapacitet att komma bort ifrån det stället. Det är ju en väldigt bra fråga att ställa detta. Men som jag säger, under 10-12 år har ingenting hänt. Nej. Myndigheterna har inte ställt upp. De rycker på axlarna åt det bara. Ja. Och låter det fortsätta. Ja. Så det är dags nu. Nu har de laddat upp under 10-12 år. Nu borde de ha en medicin att komma med. Man tycker och då börjar vi med att ställa krav på baracken bort och sen får de sköta resten. Mm. För nu ska skiten bort ifrån torget. Ja. Björn Afzelius, Kotterala 2, onsdagen den 24 maj klockan 19. Biljetter och 50 kronor säljs i lokalen. Arrangerat A-laget Kotterala fritidsgård. Bra artist. Ja, det är bra. Välkommen dit. Bara kom upp i lokalen och köpa biljett. Ja, vi får se. Vill jag se. Det inträder det, va? Ja, 50 kronor kostar det där då, va? Vad är det jävla 50 cent? Och sen är det så här, du ser det som vilka som arrangerat det här. A-laget, Kotterala fritidsgård. A-laget, vet du vilka A-laget de, är? De gör mycket för ungdomen. A-laget, det är alkoholisterna här på torget som ordnat det här. Det är A-laget. Är det det? Mm. Ja, då kan jag vara med då, för jag tillhör A-laget. Ja, ja. Du är välkommen. Ja. Hej med. Hej. Du vet att du kan göra precis vad du vill nu. Och du vet A-laget, det kan du aldrig göra någonting emot. För de har bara sagt det att det är vi som bestämmer. Du hör vad de säger här nere. Så länge läkarna säger att det är en sjukdom, ja. Så länge kan vi inget göra. Nej. Men utav de få gångerna som vi verkligen har agerat här i det nu. Ni statsmän. Politiker, gör klart för sorti. Gå bort från entrén, så passagen blir fri. För den drabbas hårdast, som spjärnar emot. Och det ges inte rum för förhandling. Beslut influeras av massornas hot. För vår värld står i förvärld. Som hellre fördömer än räcker en hand. Ni har mistat er heliga auktoritet. Era barn lyder ej er befallning.
acceptera det nya. Det är synd, det är passé, för vår värld står i förvandling. Barriären är rest. Preciseringen klar. Den starke ska falla. Den svage stå kvar. Då nuet blott har ett ögonblicks frist. Enormerna under försvagning. Och den främste nu ska ställa sig sist för vår värld. Står vi blandat här. Jag menar det att Systembolaget och så halsar de från mun till mun. Det är sant det, och det är bedrövligt tycker jag. Och det är just när de har fått socialbidrag. Jag tänkte gå till tidning med detta, för jag känner till det va? 25, är den 25 på lördag, då får de på fredag. Sen håller de på och dricker så länge det varar. Och sen kan de gå och ljuga att de har tappat pengar här var. Jag har en kusin som är polis, jag vet om det. Så kan han polisanmäla det så går 800 till. Det är angre det förekommer då. Och min mera känner till allt gjort. Så ska de spara på sjukvården. Spara på dem istället tycker jag. Förbud mot drickande i lokalen utanför. Även de som har pissat på utsidan. Och annat, liksom det. Men det vet ju varför de gjorde. Och, i och med att det var följt här då. Men... Ja. Nu har någon ställt sig på baksidan. Ja, men vad säger ni om det här? Förbudet mot drickande lokaler utanför och det är ju det. Ja, det finns det. Ja, ja, ja. Och alltså, det har ju skötts rätt bra. Sen dess, ja. Sen spårade väl ut lite då i början, men vadå? Men sen när vi började, sen kommer du här då... Hur har folk upplevt det här med muddringen och så i röden? Är det något man protesterar? Nej, det är det faktiskt inte. Det finns ju sådana som jobbar också. Kan man inte sätta upp en lapp på bolaget? På dörren där? Jo, okej. Ser de den då? Kan du redan klockan halv tio på morgonen? Nej, men det är inte. Åbryt inte. Nej, men då är det sanningen. Den är hård. Denna lokalen är faktiskt inte för dem som jobbar egentligen. Det är den inte. För det är den är ju för att de som går hemma här. De som står på torget, ja. Inte skulle stå på torget. Sedan om de som jobbar vill vara med i den här föreningen och utnyttja lite grejer som de kan göra på lördag, söndag på källarna, då får de göra det. Men sätt dig då som är ute på kvällen då. Nej, varför då? Nej, därför ni har hela dagen, det är det inte dem. Det är ingen som vill vara hemma på kvällen. Det som vill vara hemma. Detta är inte för arbetarna, jag fattar detta. Det är för oss som går hemma. Du får lov vaskorna som har gått in med den här minnen. Men det är inte klara minuter, ska du få höra mig sen. Ja. Så ska du få höra. Vi ska inte bara komma hit och bråka med den jävla gång. Vi väntar lite. Låsa nog ordet. Vi är egna fäst allihopa! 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 Alla utmärker sig naturligtvis när de är fulla. Det är ju som alla människor. Men det är fan ingen satsning skäller på gyllen när man annars tar sig på super. Det är ju så. Sådana som är... Vad är man utpekad en gång så är det bara så.
Det är så det, det fungerar så. Det var bättre förr. Förr var jag inte så jävla gammal, men när de satt ner hos gubbarna och söp i skomakarverkstäder och grejer. Jag växte upp med min morfar och grejer. Det var aldrig något snack om det. Det var fina gubbar, de tog sig en söp och så, men nu fungerar det inte alls. Det är bara skum, säger jag. Som butikschef. Och det är väl det, hade man vetat vad man vet idag så då tror jag nog jag hade aktat mig för att ha butiken, det tror jag. Vad skulle du vilja att man gjorde med A-laget här på Kortedala torg då? Drastiskt uttryck, det är väl ja, det man håller i handen och trycker av om man säger så. För att vara riktigt drastisk. Men det är väl att gå lite väl om, men i många fall kanske det är det enda som hjälper, tror jag. Så, men det är ett problem för allihop. Det är det. Men skjuter de menar du? Ja, det kan man i princip säga. Som man blir av med. Det låter väldigt groteskt. Och det är väl så här tvångstankar man får. När man jobbar med det hela tiden. Och har dem in på sig då 10-12 timmar per dag. Gör något radikalt. Klipp dem som har lite grann och klippa istället. Här märker du inte klippa 6 timmar. Vad fan är det du sträv efter? Ah, skulle man bli socialt anpassad och ligga 6 timmar på det jävla golvet? Nej, det har inte sagt. Det är riktigt. Du löser problemet för tillfället. Ah, du har möjlighet att kryssa in med. Du har möjlighet att låsa in med. Men tänk om det hade varit 13. Tänk om jag hade haft en möjlighet att låsa in dig. Roligt så skulle det vara. Ja. Ja. Vilken situation. Situation, you know. Relationen så jag skulle se jättefin ut mellan dig och honom. I alla fall så kommer han att komma till dig under åren när han växer upp. Mm. Så kommer du att ha väldigt bra kontakt med pojken så småningom. Men han kommer att få en period också i skolan som kommer bli väldigt jobbig för honom. Väldigt jobbig. Mm. Och lite spänt och lite oroligt omkring honom tycker jag det ser ut som. Det är inte så här väldigt toppen på det viset är det inte. Det är ett 40-tal, 50-tal ungdomar som håller på med jäkelskap, skadegörelse med mera. 7-3-20 på väg upp. 13-60, kom. Ja, 13-60 är på väg, kom. Utmärkt, klart. 11-30, kom. 11-30 är på väg. Det är uppfattat. Ja, 7-3-20 ska vi nöja oss med detta så länge, kom. Det kan vi göra. Det är bättre att få sig en orre och sen är det över. Och sen man läser och respekterar. Och det ska ungarna göra från första skolåret. Eller helst till och med i lekskolan. Att de ska lyda den unge som får sig en orre. Den läser automatiskt. Det blir som en instinkt hos djurna. Att här får jag passa mig. Detta ska jag låta bli.
Välkomna, ska ni vara allihop. Och vi får önska vår stora gäst en applåd. Björn Afzelius. Saker och ting runt omkring dig är ganska fint i alla fall, trots allt. Och på den biten så kan du känna dig smålycklig i alla fall i viss mån. Men jag kan inte säga att du blir olycklig heller. Nej, nej. För då skulle jag ljuga. Men alltså,
Du kommer alltså att klara saker och ting runt omkring dig på det här hyfsade sättet som jag har sett. Mm. Så har du ingenting att grina för. Nej. Förstår du? Ja. Thank you.